Ha en kul pappalämning. Jag vill inte ha pappalämning, jag vill ha mammalämning. Åh, oh, ingen fara. Pappa ska göra det extra kul. Vi ska det? Japp, japp, japp. Vi ses, mamma. Hörrni, mat i mun. Klockan tickar. Du, Bingo, hör du någonting? Nej. Frulle, kom igen! Är du säker på att du inte hör någonting? Absolut. Det måste vara vinden. Det är jag, er pappa. Hör ni mig inte? Åh, härlig morgon. Visst är det? Verkligen. Hugger! Jag ska pappa vara här för att njuta av den. Jag står ju här! In i bilen, kom igen. Fort, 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 fort. Där, glömde nycklarna. Du, Bluey, jag hittar en trollstav. Åh, använd den på pappa. Okej. Okay. Gasen i botten, ungar. Vi måste dra. Okej, slow motion-grejen sinkar oss lite. Men vi är fortfarande i tid. Vänta, Bingo, tog du med din tröja? Jag är i mitt hus. Det är 100 mil från där du är. Ja, okej, men tog du med din tröja? Du förstår inte, hon är för långt bort för att höra dig nu. Du måste ringa henne på mobilen. Jaha, ja, ja. Ring Bingo. Ring, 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 ring. Ring, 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 ring. Ring, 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 ring. Ring, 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 ring. Dutt, hallå? Jaha, jag söker faktiskt Bingo. Ja, men då har du ringt fel. Det här är Marianne. Oj, förlåt Marianne. Fel av mig. Låt det inte upprepas. Tut! Ring Bingo. Ring, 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 ring. Tut! Hallå? Hallå Marianne. Är det du igen? Ja, du... Sluta ringa det här numret. Jag försöker ta reda på om Bingo lämnar sin tröja hemma. Jaha, men jag försöker ta en dusch. Det är bara det att vi måste vända om hon har glömt den. Jag står i duschen. Oh, du råkar inte bo nära Bingo, eller? Jag har aldrig hört talas om honom. Ring inte tillbaka igen. Tut!